Helsingborg, Flamingo. Ja, som är så bra. Ja. Legend. Ah, nu ska vi åka till Lane-Loge, får vi se om det är något bra där. Till på flygen här, hur fan hade den kunnat kommit så? Det kommer att hålla på egentligen.
Oh, God, for now.
människor att jag vet att du förstår det du ser och vad du får. Är det upp till dig att välja bara sig? Vem vill du ha honom med? Vill du ha mig? Så kom och ta mig. Vill du ha mig heter låten som avslutar de första två timmarna. Nu är det dags för en halvtimmars paus. Och sen är det dags för en och en halvtimmars dans och trevlig gemenskap igen. Bonus och publiken. Vill ni ha oss så kommer ni tillbaka igen om en halvtimme alltså. Till dess, ha det så bra i pausen. Ska vi gå hem? Paus, här står alla. Och här står Mr. Bonus. De har inte gått iväg ännu. Och det är lång kö här för kaffepaus, så det är tur att vi går hem. Ja, går vi iväg. Folk tror att du filmar dem när du filmar så då. De ser väl inte här att jag har så. Ja, då kör vi från Lonnie Logia för sista gången i år. Det är det som är gruv. Okej. Okay. Du, det är det som är i stugan här, vet du. Ja, det är klart. Då är vi tillbaka hemma igen efter... Fick vi ju en fantastisk kväll med Bonus här. Det är otroligt. Det var en riktig rockshow emellanåt de lugna danserna, va? Så att det var ju härligt att se och det var... Bra danser och det gick ju, trots att det var Lane Loge som det är ett buggarställe på, så gick det ju bra att dansa mellan buggarna där, men då hade vi annat att göra där, men dansen gick ju bra, mycket bättre än igår faktiskt. Det var bara galningar. Ja, det var bara galningar igår där, så att det gick mycket bättre idag, så att det var ju bra att vi gjorde detta och nu avslutar vi dansen för denna vecka. Tack och hej för idag med Bonus. Mm.